Välkommen till Skene och vårt showroom på von Braun Sportscars. Vi startade den här verksamheten redan 1984 och ända sedan dess har allt handlat om entusiast- och specialbilar. Vi är en oberoende specialist som känner att vi kan vara bättre på det vi gör genom att vara renodlade. Här finns bara bilar som ingen egentligen behöver, men alla gärna vill ha. Utöver Skene så har vi ett enklare garage i Stockholm. Alla bilar som vi säljer ägs av dig eller någon av våra övriga kunder. Och din bil hamnar med andra ord aldrig i konkurrens med bilar som ägs av oss själva. På så vis kan vi lyssna mer till både säljarens och köparens behov än till våra egna. Vi brukar lite ironiskt säga att den bästa bilen hos en traditionell bilhandlare är alltid den han behöver bli av med mest själv. Vi behöver aldrig agera så, utan kan arbeta mer som rådgivare än traditionell säljare. Just nu går försäljningen bra och vi levererar bilar inte bara i Sverige till svenska kunder. Vi visas även förtroende från köpare i hela Europa, Amerika, Mellanöstern och Asien. En allt mer globaliserad marknad gör att efterfrågan är stor just nu och vårt behov av att komma i kontakt med fler som vill sälja sin bil, det ökar hela tiden. Naturligtvis så är vi också hedrade om vi får möjlighet att förverkliga din sportbilsdröm nästa gång det är aktuellt.